God morgon! Det är fredag den 14 i sjätte. Och det är avresedag. Åh, Göta Petter. Klockan är jättetidigt. För att jag vaknar så jag har haft svårt att sova i natt. Som ett barn på julafton, ja då. Jag hade svårt att somna igår kväll. Vaknade mitt i natt. Låg vaken en stund, sen vaknade jag över typ 5 och nu har jag varit uppe och duschat håret. Klockan är 6:10, så jag ska blåsa det och sen ska det plattas. Så ska jag försöka ta det lite lugnt och typ käka frukost och sitta med datorn är väl det jag ska göra och packa ner det sista. Det är väl det som behöver göras innan det är dags att dra. Och jag tänker att jag ska dra hemifrån vid, jag ska hämta Elin 11:30. Så jag åker nog vid typ 10:30, 10:45. Jag ska åka och tanka och så ska jag fylla på spolarvätska. Och ja. Något mer tror jag det var. Jag har en del packning med som ska med bort till bilen. Så att det blir nog bra. Jag är hellre i tid än försenad. Nu är klockan 8. Och jag lyckades faktiskt att somna om en stund. Jag kände att jag var trött. Så vid 7 så lyckades jag somna om. Så att jag fått sova en timme i alla fall. Jag ska packa lite. Och jag ska platta mitt hår. Ja. Och sen ska jag käka min frukost idag. Och ni ska få se. Jag är taggad faktiskt. Nu är klockan snart 9. Och jag har typ en timme innan jag ska dra. Nej. Jag har typ 2 timmar innan jag ska dra. Fan vad gött. Och jag har fixat frukost. Alltså jag är så rimligt taggad på det här. Jag har gjort en havregrynsgröt. Med bara havregryn. Och sen är det kokosolja ovanpå. Till det så ska jag ha russin. Så jättemycket russin med. Alltså kokos och russin ihop, det är ju... Och så havregryn på det. Nej, nej, nej. Nu ska jag njuta av frukost, alltså som aldrig förr. Alltså, jag duschade håret i morse och jag tycker typ att det ser lite stripigt ut. Ja, det blir torrschampo sen. Men jag har varit extremt dålig de sista veckorna på att vara inne och svara på era kommentarer. Jag tycker att det är superhärligt. Jag går ibland in och läser. Men jag vill gärna svara. Men ibland har jag bara inte riktigt hunnit. Eller... Ja, alltså det har varit så mycket nu inför tävlingen med speciellt. Och jag har fått... en dagens fråga som jag tänkte vi skulle riva av. Vad ser du dig om 10 år? Boende, familj, tävlingar och jobb. Och alltså jag är väl en person som inte ser så långt fram i tiden. Det är ju också helt omöjligt att säga. Jag kan säga att just nu så ska jag riva av en tävling imorgon. Jag ska åka om typ en timme. Och efter den här tävlingen så är jag så fucking taggad på att bygga muskler. Alltså köra ett bra kostschema. Köpa lite kosttillskott så att jag kan verkligen maximera min träning. Beställde en PVO igår. Igår kväll och så. Jag måste ha någonting. Nu ska träningen gå extremt bra efter tävlingen. Och... ja, jag är bara taggad på att köra igång och köra
keen att hålla formen och om kanske hösten 2025 köra tävlingen. Men det är vad jag tänker. Det är också så här, det tänker jag nu. Jag ska tävla imorgon och det är min debut första gången. Jag kanske känner efter det att det här var inte min grej. Jag kommer aldrig vilja göra det här igen. Men jag har också, ja, så det är väl i så fall om jag inte uppskattar sen tiden. För att jag har ju haft en extremt tuff diet sista 4 veckorna, typ 3-4. Och trots det så är jag redo att göra det här igen. För att jag är inte där jag vill vara i min form. Jag kommer gå upp på scen, jag kommer göra mitt absolut bästa och jag hoppas att det kommer gå bra. Men jag är inte där som jag vill vara. Och därav så är jag redan taggad på att förbättra min fysik och komma tillbaka ännu bättre nästa år. Och sen får vi se, träffar man någon på vägen? Ja, det har varit härligt. Gärna träffa någon som har samma intressen. Som kan hjälpa mig att raka ryggen och rumpan och baksidan så till nästa tävling. Det hade varit trevligt. Men gärna någon som håller på med samma grej som fattar det här. För att det här blir en väldigt stor del av ens liv. Jag kan säga det här halvåret eller 4-5 månaderna som jag har kört. Det har ju bara varit detta i fokus hela jävla vägen. Så att man har inte så mycket annat som man tänker på. Sista fixet innan avresa. Klockan är 10:25. Så jag behöver verkligen fixa det sista. Och det är att starta den här diskmaskinen. Så att den inte luktar skunk när man kommer hem. Och sen har jag tömt soppåsarna. Så de ska jag ta med ut. Och jag insåg precis att det ösregnar. Och jag har packat ner min regnjacka i en väska. Eller i min stora rullväska, så jag måste öppna den igen. Kill me softly. Och alltså jag har så jävla mycket grejer. Jag har liksom den här. Hej! Stora resväskan som jag har haft när vi var på skidresa. Och när jag var 2 veckor i Costa Rica liksom. Hur? Då är det i och för sig sommarkläder, men är du nu med? Jag vet inte. Ja. Nu har vi regnjackan. Sen har jag en stor ryggsäck. Jag har en påse med kudde och täcke. Jag har en påse med den maten som inte behöver vara kyld och lite sån backstage snacks. Legitimation dubbelkollar vi så att vi har. Då skulle jag med packa ner. Nu måste jag kolla min lista. Fan, blir det precis lite stressigt eller? Mobilladdare för fan. Alltså, den hade varit strävig att glömma av hemma. Då är det väl egentligen matlådor. Och sen bara få med sig alla väskorna. Alltså det är så mycket grejer, jag får panik. Så här är dagens 4 måltider och de är numrerade. Här är dagens 4 broccolilådor, de är också numrerade. Lördagens frukost och efter tävlingen. De kan vi ställa underst. För de behöver vi sen hamna ytterst. För de ska vi nämligen släppa av. Nej. Jag ska släppa av för mycket nu. Men jag ska släppa lådan till efter tävlingen hos Elins mamma. För hon kommer upp och kollar. Så då får hon ta med sig dem sen. Slipper de stå varmt. Men ja, då plockar vi ihop detta och så ska jag köra bort och hämta, eller gå bort och hämta bilen och köra hit den så jag slipper bära detta så långt. Jag tror och hoppas att jag har fått med mig allting nu. Jag tror
tror att jag är i ganska bra tid. Klockan är 10.55 och jag ska egentligen bara åka och tanka, fylla på spolarvätska och sen ska jag hämta Elin vid 11.30. Så det borde vara lugnt. Det är skitväder ute. Jag har numera varit och tankat och ska åka vidare för att hämta upp Elin. Jag ska bara skriva till henne att jag är på G. Alltså tanka och fylla på spolarvätska med de här naglarna, det kändes inte helt korrektus. Det kändes konstigt. Frågan är om jag vill ta av mig den här regnjackan nu. Nej, jag kommer kanske behöva gå ut och hjälpa Elin med hennes jävla packning. En annan fick ta sin egen själv, men nej, hon ska ha hjälp. Nu är det nära. Då åker vi. Första stoppet här i Göteborg och Elin ska släppa av hunden. Och jag ska, eller ja, båda ska väl äta lite lunch. Klockan är snart 1. Jag har lite russin. Sen har jag kyckling, jättelite kyckling, potatis och kokosolja. Och sen har jag en låda med broccoli här. Gott det ska bli. Oj, så gott. Jättemycket broccoli alltså. Mm. Skönt att kunna hiva de här lådorna nu sen. Så blir det lunch. Alltså, det känns nervöst det här vi ska göra nu. Har jag sagt det 700 gånger eller? Mm. Ska vi äta på så att vi kan dra iväg så fort som möjligt. Hon kan ju äta medan jag kör, men jag kan inte direkt köra och äta samtidigt. Det blir svårt. Är vi framme? Vårt lilla hotellrum. Så, duschad och skrubbad. Och nu ska vi ha incheck med coach snart. Men det var väldigt mycket så in, ut. Ja. Men de sa ju inte ens det här med att 2 timmar innan scenen ska ni komma och spraytanna er igen. Nej. Var inte det konstigt eller? Jo, jag tyckte det var jättemärkligt. För de vet ju också att det är nybörjartävling. Yes. Och då tänker jag att då vill man kanske. Men alltså, det är det här som är, jag tror de förväntar sig, för han sa det, han bara, era coach vet ju när ni ska starta. Fattar du att vi ska inregga nu? Det. Alltså jag kan inte ens tänka på att det är tävling imorgon, jag får panik. Jag blir så stressad av det här. Jo. Nu har vi varit på inregg, vi har också varit på spraytan innan dess, så att nu är man ju helt sjuk ut. Första lagret spraytan är lagt och vi har varit på inregistrering och jag har fått nummer 104. Det är jag på tävlingen. Så att nu är man redo och jag är redo för en matlåda här ikväll. Vi fick skippa ett mål här faktiskt, så att se om jag kan få chansen att äta det imorgon. Annars så, jag var hungrig. Och nu blir det väl egentligen äta, sova. Jag ska upp klockan 4 och bli sminkad. Tänker jag typ vid 6 kanske äta lite frukost. Och sen vid 7 gå bort till arenan. Och få ett till färglager. Då kommer man vara brun. Alltså,
Nej, jag tycker det ser hemskt ut. Eller hemskt ut. Det är ju... Jag har fått sminkning ju. Det ser bra ut. Men... Förlåt. Dagens frukost. När vi ska iväg och spraya en gång till. Den handen alltså. Nice. Otroligt mycket packning. Och jag ser så mycket ut som en jag går här i min ensamhet bort till spraytan och ska försöka komma in backstage. Ja, jag är kvar. Och kvartsvändning höger. Man är så brun. Det är så sjukt att se. Och jag tänker att folk man möter utomhus just nu tycker man ser helt galen ut. Och det gör man också lite. Vi har haft en otrolig helg. Det har varit fantastiskt. Jag har precis släppt av Elin. Och nu ska jag åka hem. Ta det jättelugnt. Äta något gott. Och fått fantastiska bountybollar bakade utav Elins syster. Så all kärlek till henne som bakade det till oss, för det var fantastiskt gott. Så att nu ska jag rulla hem och jag tänker att jag checkar in och avslutar den här videon någon annan dag. För att det har varit en lång helg, man har inte riktigt hunnit reflektera, man har inte riktigt hunnit filma någonting och det har varit full fokus på tävling bara, så att vi hörs en annan gång. Man känner sig så härlig på så många sätt. Man har så mycket spraytan så man är så kladdig. Och så jävla äcklig. Och fläckig. Ja, det får nog, det måste nog bli en dusch nu när man kommer hem även om man inte orkar. En något blekare och lite mer vätskefylld Lydia vill kika in. Och säga hej. Det är måndag kväll nu. Och nej men alltså jag mår så bra. Jag har haft en fantastisk start. Första dag på den här veckan. Varit på gymmet. Jag har varit ute och gått 2 gånger. 3 gånger. Det har varit fint väder. Jag har fått äta fucking kolhydrater. Så jag har haft sån energi. Trots att jag har varit trött så har jag liksom haft energi i kroppen. Ja, det har varit helt magiskt. Jag har ju också haft en helt fantastisk helg som har taggat mig, motiverat mig något otroligt. Jag pratade ju lite om... Jag hade ju en dagens fråga i början på videon, för jag har nämligen suttit och redigerat på den nu. Och jag har inte fått ihop så mycket material. Jag hade behövt ha med mig någon backstage som inte själv ska tävla, som bara liksom kan gå runt och filma. Jag har filmat lite med telefonen med. Och de videosarna gick av någon anledning inte att lägga in i videon. Jag vet inte varför, men... Det mesta har liksom kommit upp lite kontinuerligt på min Instagram. Så nu får kika in där. Och ja, helgen har varit otrolig. Men som sagt, jag tog upp dagens fråga om vad jag gör om 10 år. Och nu kan jag ju säga att
om 10 år hoppas jag att jag har stått x antal fler gånger på scen. För att det var så roligt. Jag hade ju ett mental breakdown typ 2-3 veckor ut från tävling. På grund av att jag inte var liksom i fas formmässigt. Och jag var inte speciellt hård när jag gick upp på scen. Trots det så kände jag så här till slut att ja, men jag blev ändå peppad att av andra liksom att du har kommit så här långt, gör det nu. Alltså få det debuten gjorde. Jag är så himla glad att jag gjorde det. För mig också när jag kom dit. På grund av det här då att jag inte har liksom känt att jag har varit i någon toppform. Så har jag ju känt att nej men jag går upp. Och vill känna på det. Få en bild av hela tävlingsupplägget. Nu har jag liksom en tydlig bild av hur allting fungerar. Hur allting går till. Och jag vet också hur det känns att gå upp på scen. Och jag vet att jag tycker att det är kul att stå där på scenen. Och jag tyckte att det var kul även om jag inte var i min livsform och att resultatet kanske inte blev det man önskar utav en tävling, men jag fick också väldigt mycket positivt ut av det här och jag fick mer, det gick bättre än vad jag trodde om man säger så, om man kollar på domarsiffrorna. Det var flera som tyckte att jag borde haft en bättre placering och jag fick mycket beröm för att jag hade en korrekt posering och en bra struktur för bodyfitness. Så att det känns som att jag har valt rätt klass att tävla i och nu är jag så jävla taggad och motiverad att bygga på lite muskelmassa på den här kroppen och komma tillbaka ännu vassare nästa år och ta hem guldet för fan. Så placeringsmässigt är väl egentligen ganska oväsentligt just nu för att jag visste när jag gick upp att jag inte var i toppform och när man ser de andra tjejerna som jag mötte så var de mycket mycket hårdare än mig. Men jag fick också ganska mycket annat beröm utav från tävlingen liksom i saker som jag har som kan vara som kommer gynna mig bara jag bygger lite mer muskler så kommer det gynna mig i framtida tävlingar. Så jag är taggad på att köra igen, det kan jag säga er. Så det har varit en fantastisk helg, träffat fantastiskt härliga atleter med samma intresse som mig själv liksom. Superhärliga, vi har haft ja, men så trevligt bara med alla atleter och mitt team och min coach och Elin och ja, det har varit jag är så hög på livet just nu och det kommer bli ett år utav att kriga på gymmet och bygga så mycket fucking muskler som möjligt och jag behöver komma på något sätt att tjäna mer pengar för att det här är en dyr sport. Så det är nu jag börjar med OnlyFans. Det har varit kul att köra ett experiment och se om man kan få in någonting där. Ska vi göra det? Jag ville väl egentligen bara kika in och säga att det har varit otroligt och att jag är jättelycklig och glad trots min tredje och fjärde plats. Från de här två tävlingarna i helgen. Jag är mest av allt glad att jag tyckte att det var så kul. Så att det här har gett mig så mycket motivation att köra hårdare. Och jag hoppas att ni vill följa med på den resan inför nästa. Alltså, nu krigar vi på vidare. Jag har börjat på reverse diet. Kostschema idag igen. Så att det inte ska spåra ut förståndet, för det har du ju gjort i helgen då va?
Jag har ju fått äta lite det ena och det tredje och det fjärde. Så det har varit gott, men idag kände jag att jag längtade efter kyckling och ris. Faktiskt. Som sagt, det är inte jättemycket filmat. Men jag kommer få lite filmer och bilder också från ja, men några som var där och filmade och tog bilder på scen. Och delvis så har det redan dykt upp lite på min Instagram. Anna Lydia E heter jag där. Så jag tackar bara för att ni har hängt med mig på den här uppladdningen. Hängt med mig under tävlingsdagen. Och vi ses snart igen i en ny video. Puss och kram, ta hand om er och tack snälla för all support. Alla fina kommentarer, alla fina meddelanden. Jag blir varm i hjärtat.